Tjena allihopa! Hoppas det är bra med er! Nu är vi återförenade efter 2 dagar. Ja, vi tänkte köra en vlogg den här helgen också. Vi tyckte det gick bra sist. Och imorgon ska vi springa Spring Snyggt-loppet i Stockholm. Så att vi tänkte att ni ska få följa med dit. Och lite idag, hur vi laddar upp inför. Vad vi gör i Stockholm efteråt. Ja, hur vi äter och det vanliga. Ja, det är bara för er att hänga med. Hoppas ni kommer gilla det. Ja, här är våran sovplats. Vi var lite campingsugna, men det, man ska ju inte åka iväg så här i coronatider, så att vi campar på hemmaplan. Vi har en house door här inne då. Välkomna till cribbet. Woo! Woo! Och ja, det är lite långt hemifrån, men nu är det dags för middag här. Det är potatisgratäng med kött och sallad och Pepsi Max och allt möjligt. Mamma! Okej, nu har vi ätit upp den goda middagen, men det räcker ju tyvärr inte om man ska springa lopp. Någon form av dessert ska vi ha i alla fall. Det behöver vi också. Häng med dit! Nu har vi köpt en glass här. Hem och mumsa i sig den här. Här har vi en peanut butter and cookies. Nu har vi fått våran skönhetssömn och ska fixa lite frukost, ladda upp. Nu är det dags för Frulle. Jag kör på ett vinnande koncept med risgrynsgröt. Ja, jag kör på lite fil och macka och så. Men det blir säkert jättebra det också. Okej, så nu rullar vi mot Stockholm, Fruängen och Spring Snyggt-loppet. Yes! Det här blir skitkul! Nu har vi anlänt till Fruängen. Ja. Och Emilia letar toa. Ja, man blir så himla nervös innan lopp, alltså det är helt sjukt. Det är bara liksom, allt bara vill ut den. Men det lutar åt att det blir skogen här kanske. Nu är vi igång. Eller, nu värmer vi upp. Vi, inte, men vi är igång och värmer upp. Skitfint väder. Fint väder, fin bana. Det kan inte bli bättre. Det är skitbra där. Och Lukas kör ju hårt. Ja. Men jag fegar. Det blåser lite. Lite blåsigt, men det stör inte oss. Vi hörs! Sådär, jag är i mål. 34:23 visar min klocka. Jag vet inte exakt, men färs i alla fall borde det vara. Jag är jävligt nöjd. Det var inte bara en engångs företeelse sist, utan jag är fan i bra form. Ska se, Emilia borde komma alldeles strax. Nu kommer det många löpare. Bra jobbat! Ser fint ut, kämpa sista! Bra Emilia! Här kommer hon, det ser jättebra ut, kämpa sista nu! Härligt! Bra, Emilia! Nu har ni mål. Fan vad bra det är. Fan vad jag gör. Nu kommer jag på två. Ja, nu joggar vi ner här. Efter ett men bra lopp får jag säga. Vi har med oss Hannes här. Personbästa. 33-25 eller vad det? 33-25 tror jag. Det kändes riktigt bra. Jag hade ju Lukas här i min klunga första 2 varven kanske. Ja. Kändes riktigt bra. Sen så fick du väl släppa lite grann. Ja. Men du höll ihop det grymt bra pers med ett par sekunder. Ja, ja men jag är nöjd. 34-23 tror jag. Så att pers andra veckan i rad, så det är jag nöjd med. Ja. Tycker du då Emilia? Ja men det kändes bra för att vara första milloppet för i år. Ja. Jag körde mycket själv, så det var jobbigt i motvinden, men ja, jag är nöjd. Får väl passa på att tacka Jesus och Manne för ett jävligt bra arrangerat lopp. Ja. Det får ni göra om. Det var härligt att det ändå finns ett lopp att springa sig i coronatider. Så. Ja, men hörs sen. Okej, då sitter vi här på Phil's Burger och ska mumma på det här. Vad tog du? En double cheese. Ja, jag tog någon original och sen massor med pommes. Så det här ska bli gott.
Okej, okay, så nu lämnar vi Phil's Burger och ska mot hotellet. Ja, har du hittat? Ja. Vi är ju lite turistiga här i Stockholm. Vi är två förvirrade lantisar i storstan. Vi ska gå ungefär 1,5 kilometer på Stockholms gator. Då är vi här på First Hotel. Härligt. Nu ska vi checka in. Nu ligger vi här och återhämtar oss. Ja, när vi checkar in på hotellrummet. Nu ska vi bara chilla här ett tag, duscha och gå ut på stan. Nu är vi i storstan och vi är vid löplabbet. Här ska vi gå in. Kanske blir det på en ny Vaporfly. Nu har jag shoppat en tröja på Monkey och Lucas ska köpa en ny jacka. Vi är inne på Zara. Vi har vanliga kläder idag. Ja. Jag ska köpa de här skorna nu. Vi är inne på Intersport. Och Lucas. Ja, slå till på ett par sådana här. Det var ju rea, så att man kan inte ha för mycket löparskor. Nej. Okej, nu så har vi varit och hoppat in i stan och har hittat massor med grejer. Speciellt de här nya löpskorna som vi har köpt för skitbra priser. Så att det var nice. Och nu håller vi på att fixa i ordning oss för att vi ska snart ut och käka middag. Så, nu ska vi lämna hotellet och hitta någonstans att äta middag. Ja, typ på något italienskt. Så det blir asgott. Stockholm by night. Stockholm, Stockholm, stad i världen. Yeah. Då har vi beställt maten. Jag tror någon tortellini och... Jag tog en pizza. Mm, och en... En persbärs. Ja. Blev ju pers även idag, så att då blir det bärs även idag. Nu har vi beställt in efterrätt. Det här var någon... Jag vet inte, vad var det? Någon glass. Ja, någon glass. Och sen har vi en chokladfondant som vi ska dela lite på. God morgon. Nu är det söndag. Klockan är typ 8:30. Vi har ställt om till sommartid. Vi ska dra till gymmet som ligger nära det här hotellet. Ja, då ska vi in. Puls och träning. Och jag ska prova mina nya snabba skor. Välkomna till vårat gym. Till vårat egna gym. Lite återhämtning på löpandet idag. Ja. Det känns bra i kroppen för mig. Jag har inte sett lite. Ja, det känns helt okej för mig. Jag känner lite i baksidorna. Ja, jag har haft lite känningar så det blir nog bara lite lätt uppvärmning och sen kör jag nog lite alternativt. Nu kör vi! Kör vi! Nu har jag kört 3 kilometer lätt uppvärmning. Jag har som sagt haft lite känningar och är lite sliten, så att jag nöjer mig med det. Emilia jobbar på med sitt distanspass. Jag tänkte köra lite stakmaskin och lite bålstyrka. Det blir fint. Gymmet. Ja, det var ett bra pass för mig i alla fall. Distanspass för Emilia, lite blandat styrka, stakmaskin, löpning för mig. Och mina nya skor var fett sköna, så det blir säkert nya tävlingsskorna. Ja, och nu så ska vi köka en god frulle. Ja, då sitter vi här vid frukosten. Ja. Gott utbud, det var det här vi fick. Ja. Ganska trevligt. Inte som en hotell, vanlig hotellfrulle riktigt, men nej. Helt okej. Man kan ju göra typ våfflor här och sånt i vanliga fall, men nu i dessa tider så får vi nöja oss med plastburkar och allt. Då är vi här i Stockholms stad. Ja. Han känner sig som en riktig stockholmare med kaffe i handen. Stockholm har man inte tid att liksom först ta en kaffe och sen gå på stan, utan allt bara ska gå i ett. Ja. Riktigt härligt. Riktigt härligt väder. Det blir ju bruna. Det är bättre än på brännan. Okej, nu sitter vi på Fridays i Kungsträdgården. Ska äta lunch. Här har vi lunchen. Supersmarrig. Mm. Årets första uteservering. Jaha. Vi bara mår. Mm. Nu ska vi till Mr. Cake och fika lite. Ett litet mellanmål på Mr. Kaka. Eller vad sa vi? Ja, Mr. Tårta är det väl? Ja. Jag har köpt det, men... Vi är på väg hemåt sen. Nu har vi
tagit en sån här kanelbulle med massor med vaniljkräm och någon banangrej. Så att, ja, bra mellis. Ja. Mr. Cake it is. Okej, så nu lämnar vi Stockholm. Ja, lämna Stockholm för den här gången. Det har varit en skitbra helg. Mycket träning, mycket god mat. 10 av 10. Vi avrundar väl då.